Ja, Axel Mie heter jag då och jag är, som jag sa, forskare på Karolinska institutet. Jag är närmare bestämt postdoc och sysslar till vardags mest med forskning kring allergiutveckling hos barn. Men jag har även lite arbete, eget arbete kring ekologisk mat och eventuella hälsoeffekter. Och det finns även en möjlig koppling mellan dessa två områden. Mitt uppdrag idag är på något sätt att försöka svara på vilken av dessa rubriker som ligger närmare sanningen eller om sanningen ligger någonstans däremellan. Frågan är alltså, är ekologisk mat mer hälsosamt eller nyttigare eller så än konventionell mat eller inte? Jag kommer att göra detta utifrån, i första hand utifrån metaanalyser. Det finns en hel del arbete på området, det finns många studier och det finns även en del metaanalyser där alltså någon annan redan har försökt att sammanväga alla existerande studier och försökt att vaska fram någon slutsats ur detta. Och sen kommer jag även diskutera lite mer detaljer på vissa punkter. Men jag skulle vilja inleda med någonting som inte alls har med ekologisk mat att göra. Jag läste för 2 veckor i Dagens Nyheter en rubrik: forskning visar att rödvin är inte alls nyttigt. Så om man läser lite längre ner så ser man att amerikanska forskare har slagit hål på myten om effekterna av resveratrol. Och detta är någonting som man ser ganska ofta i samhällsdebatten, att man likställer en forskning på en effekt, på en hälsoeffekt, med innehållet av ett visst ämne. Och det är inte alls. Alltså det de forskarna här har inte alls forskat i frågan om rödvin är bra för hälsan eller inte. De har forskat på frågan om resveratrol är bra för hälsan eller inte. Och det är olika saker. Jag har anledning att återkomma till detta under dagen. Men detta säger jag inte för att vara taskigt mot Dagens Nyheter, men det är någonting som man ser väldigt ofta i samhällsdebatten. Att man försöker reducera en hälsoeffekt på ett mirakelämne av något slag. Och jag har valt det mest drastiska exemplet för att illustrera detta som jag kunde hitta. Efter 78 studier och närmare 300 000 deltagare så är det numera hyfsat klarlagt att de som äter vissa kosttillskott, nämligen beta-karotin och vitamin E, ökar faktiskt sin dödlighet, det vill säga ökar sin risk att dö under det närmaste året med några procent. Inte drastiskt, men i alla fall. Samtidigt vet vi också från jättestora studier, här har jag visat en studie med 450 000 deltagare, att de som äter mycket grönsaker sänker sin dödlighet. Alltså genom att äta mycket grönsaker så får man en lägre risk att dö under det närmaste året. Nu är det så att många äter ju grönsaker för att de innehåller mycket vitaminer. Men visar det sig så, det här kanske verkligen drastiskt exempel, men det är inte så att vitamininnehållet beskriver liksom hela grönsakens nytta för hälsan. Vi äter alltså inte grönsaker för vitaminerna, men vi äter grönsaker för grönsakernas skull. Och detta är alltså ingen kritik av hela konceptet vitaminer. Om man har en vitaminbrist så är det givetvis jättebra att äta vitamintillskott, men de som äter vitaminer och tror då att de kan hoppa över grönsakerna fångar förmodligen inte alla de där goda effekterna som grönsaker visar sig ha på hälsan. Grönsaker består ju då av ungefär kanske en grönsak av kanske 10 000 ämnen och varje ämne har på något sätt någon interaktion med kroppen eller med de andra ämnena eller så, medan vitaminerna är ju bara en liten del av det hela. Och det finns en nutritionist, David Jacobs, eller två faktiskt, David Jacobs och Linda Tapsell, som har uttryckt det så här: "Food, not nutrients, is the fundamental unit in nutrition", i en artikel som är en av mina favoritartiklar som jag väldigt läser. Ja, vi ska prata om hälsa idag och då kan det vara lönt att kolla kort på vad det egentligen är. Och här har vi WHO:s definition från 1946. "Health is a state of complete physical, mental and social well-being and not merely the absence of disease or infirmity." Så en ganska statisk definition på hälsa. Hälsa är när allt är toppen. Så finns det några nyare sätt att definiera detta, att definiera hälsa. Som till exempel här: "We propose the formulation of health as the ability to adapt
and to self-manage. Här alltså, det är någon resiliensbaserad definition, det vill säga att hälsa skulle enligt detta då vara en förmåga att klara av en utmaning. Ja, detta som inledning. Jag kommer att prata nu om innehållet av grönsaker. Sen går vi vidare till innehållet av sammansättning av animaliska livsmedel. Sen kommer jag in på bekämpningsmedelsområdet. Och slutligen kommer jag gå igenom det lilla antalet studier där forskare har faktiskt försökt att mäta direkt effekter av hälsa till följd av konsumtion av ekologisk och konventionell mat. Det finns inte många studier, men det finns några stycken. Så växter, hur ser det ut då i produktionen? Här har vi konventionella och ekologiska potatisar. Men innan vi sätter våra potatisar så gödslar vi. Och i det fallet av konventionellt jordbruk så gödslar vi med handelsgödsel. Och andra saker förekommer också som stallgödsel. I ekologiskt jordbruk har vi till exempel gröngödsling och stallgödsel eller annat organiskt material. Och viktigt här i sammanhanget är att den totala mängden växtnäring i konventionellt jordbruk är generellt större än i ekologiskt jordbruk som man gödslar med. Plus att gödseln i konventionellt jordbruk är mer lättillgänglig. Mineralgödseln där är alltså lätt lösligt och lätt att ta upp för växten. Medan organisk gödsel som i ekologiskt jordbruk först måste mineraliseras eller brytas ner. Ha, sen växer potatisarna där i mitten och så kommer lite bekämpningsmedel, men de spelar inte så stor roll här. Och så skördar vi våra potatisar i slutet. Och då är det frågan om dessa potatisar vi skördar här skiljer sig från de potatisar vi skördar här till sitt innehåll. Och varför skulle de då göra det då? Det är då den skillnaden i tillgängligheten av växtnäring. Finns något som talar för och något som talar emot att detta skulle ha en effekt på sammansättning? Och för talar att växtnäringstillgänglighet påverkar balansen mellan primär och sekundär metabolism i en växt. Det finns några teorier om det. Den som vill gå vidare i det skulle kunna kika på Growth Differentiation Balance Hypothesis. Och den säger då att om man har väldigt mycket växtnäring tillgänglig så skiftar fokus i eller balansen mellan primär och sekundär metabolism lite åt primär metabolismhållet, och detta skulle då kunna påverka sammansättningen av hela växten. Det vill säga alltså i konventionella grödor skulle man kunna förvänta sig lite mer primär metaboliter och lite mindre sekundär metaboliter. Emot detta talar att växter är homeostatiska, de har så en förmågan att bibehålla ett stabilt tillstånd inom spannet av de gödslingsmängder som finns i jordbruket. Så för att kolla vad som gäller här egentligen måste vi såklart göra ett experiment, eller många experiment gärna. Det är det som avgör. Så finns det tre sätt. Jag kommer bara kort gå igenom detta. Det finns alltså fältstudier där man odlar kontrollerade odlingsförsök. Sen finns det farm pairing studier där man parar ihop konventionella och ekologiska gårdar som är grannar med varandra, och så letar man efter ett stort antal sådana par och så samlar man sina prover där. Eller så finns det market basket studier där man alltså går och handlar sina prover på ett eller annat sätt. Och så mäter man innehåll på olika sätt. Och då finns det 150 studier ungefär som har gjort detta hittills och mätit olika aspekter av vitaminer och innehåll av mineraler och grejer. Det finns några stycken som har givit sig på en metaanalys. Två närmare bestämt de senaste åren. Det är Kirsten Brandt som kommer, och kollegor som kommer fram till det här. The content of secondary metabolites is approximately 12% higher in organic produce. Hon heter alltså 12% mer sekundär metaboliter i ekologiska grödor. Och året efter, Crystal Smith-Spangler som sammanfattar litteraturen så här. The published literature lacks strong evidence that organic foods are significantly more nutritious than conventional foods. Och det är ju något otillfredsställande, för de har ju baserat sina metaanalyser på i stort sett samma originalstudier, och då kommer de ändå liksom till ganska skilda motsatser.
Och om man gräver lite och läser noga hur de har gjort så hittar man ju svaret då att skillnaden i slutsatserna har sin grund i skillnaden i det statistiska tillvägagångssättet. Och jag kommer inte prata så himla mycket statistik här nu. Men en sak står i alla fall klart. Oavsett här vid vitamin C. Vitamin C går både brant och spänglar igenom. Och enligt Kirsten Brandt finns så signifikant med vitamin C i ekologiska grödor. Enligt Smith-Spengler finns inga signifikanta skillnader. Men enligt Kirsten Brandt är det skillnaden på 6%. Det vill säga 6% mer vitamin C i ekologiska grödor enligt henne. Och slutsatsen är här, det är inte riktigt säkert om det finns statistiskt högre halter av nyttigheter i ekologisk mat eller inte. Men om det då är så, då är de i alla fall ganska små. 6% mer vitamin C är inte speciellt mycket. Och jag har tagit med mig ett enda exempel på en originalstudie här som jag tänkte visa, som illustrerar väl vad man har att göra med i verkligheten. Här har vi då alltså ett kontrollerat odlingsexperiment på tomater. Under 3 år, 2003-2005, odlas 2 sorter, Burbank och Prico heter de, konventionellt och ekologiskt. Och vi mäter kasetin som är en flavonoid som är alltså någon slags antioxidant som sägs vara bra för hälsan. Och då visar det så att år 2003 att den ekologiska Burbank innehåller bra mycket mer kasetin än den konventionella. Och den ekologiska Ruprecon innehåller bra mycket mer kasetin än den konventionella. Men man ser också att Burbank innehåller mer än Ruprecon oavsett odlingssystem. Året efter 2004 finns det drastiskt lägre värden, men de är ungefär lika i alla odlingssystem och i alla tomatsorter. Och året efter 2005 ser vi då något högre kasetinhalt i konventionella än i ekologiska Burbank. Och samma sak gäller också Ruprecon, högre i konventionell och än i organ ekologisk. Och slutsatsen är här att variationen mellan år, mellan produktionssystem, mellan sorterna, mellan olika klimater, mellan olika jordarter, sorter är väldigt stor. Men de systematiska skillnaderna mellan ekologisk och konventionell odling kan vara ganska små som vi såg innan. Och det är så konstigt att vaska fram detta. Och då, om man ser dessa data här så skulle man kunna tänka sig att beroende på hur, var man, när och vid vilket tillfälle man drar sina medelvärden så kommer man i slutändan fram till något annat signifikans eller icke-signifikans. Detta som en liten illustration. Det finns ett annat sätt att angripa det hela. Detta är ett arbete som jag och några kollegor från Danmark och från Sverige förresten också har gjort för publicerat för 2 månader sedan. Här har vi alltså kollat på vitkål som har odlats i ett kontrollerat försök under 2 år. Och så har vi mätt 1600 ämnen, så brett som möjligt har vi mätt, alltså per metabolomics heter teknik när man försöker mäta allt, alla små molekyler. Och så har vi projicerat alla data i 2 dimensioner med en principal komponentanalys. Och då ser vi så här att och här i denna figuren då C betyder konventionell och O1 och O2 är 2 ekologiska system. Och vi ser att så här grupperar de sig efter år 2007 och år 2008. Så det finns några sådana stora skillnader mellan de 2 åren i sammansättning. Men samtidigt, ungefär så här, inte lika snyggt men ändå, så skiljer de sig mellan konventionellt och ekologiskt. Och om man behandlar det hela statistiskt så kan vi alltså se en ganska tydlig skillnad mellan ekologiska och konventionella. Det som är konstant och som är konsistent i de där 2 åren som vi har odlat dessa vitkålsväxter. Frågan är då här, vad betyder då detta för hälsan eller kvalitet? Och svaret är att i nuläget kan vi absolut inte säga någonting. Vi kan utifrån dessa data inte säga om det ena är bättre än det andra eller tvärtom. Eller om de är likadana för hälsan.
Så, slutsats för växterna blir då ekologisk frukt och grönt innehåller eventuellt mer av vissa ämnen relaterade till växtens försvar, men variationerna är stora och skillnaderna är små. Eventuella skillnader är så små att de inte har någon betydelse för näringsrekommendationerna, alltså för vitaminintag och så. Och påståenden om att ekologisk frukt är fullproppad med nyttigheter och konventionella är tom har inget stöd i forskningen. Och jag personligen, detta är kanske min egen slutsats här, att det är tveksamt om fokuseringen på vitaminer och så vidare leder oss vidare i det här arbetet. Och vägen framåt ser jag då istället i att mäta hela grödan, fast kanske på ett intelligentare sätt, så att man på något sätt kan i slutändan också dra slutsatser vad som är bättre om någonting. Det finns kanske andra integrativa tillvägagångssätt, eller ännu bättre såklart att mäta hälsoeffekter till följd av konsumtionen istället för att mäta innehåll. Då går vi vidare till animaliska livsmedel och då behöver vi prata lite kort om fettsyror först. Fett i maten förser oss med energi men även med alla möjliga andra funktioner, eller det tjänar andra funktioner. Och då finns det rekommendationer hur mycket fett vi ska ta i oss och hur mycket av olika fettsyror. En siffra här blir fel, den där lilla lillstien, den har jag ändrat. Jag kunde inte kolla upp den igen. I alla fall finns det rekommendationer om att vi ska ta upp mindre än 10% av vår energi ska komma från mättat fett. 5-10% ska komma från fler omättat fett och mer än 1% gärna från omega-3-fettsyror. Och hur ser det ut i verkligheten? Bland de vuxna kan vi se att alltså vi tar upp lite för mycket mättat fett här. Vissa av oss tar upp ganska mycket för mycket mättat fett. Lite i underkant när det gäller fler omättade fettsyror. Också i underkant när det gäller omega-3-fettsyror. Så det finns ungefär 40% av vuxna som inte kommer upp i det rekommenderade intaget. Bland barn är samma sak, fast kanske ännu lite värre. De har bra mycket över 10% mättade fettsyror och i genomsnitt under det rekommenderade intaget här. Så det är över 90% av barn som inte kommer upp i en energiprocent omega 3. Ja, vad gör nu alla dessa fettsyror? Jag kan inte gå igenom det såklart allt idag, men jag kan ge någon liten intryck här. Fettsyrosammansättningen har betydelsen för hjärt-kärlsjukdomar, immunsystemet, nervsystemet, diabetes och så vidare. Och det är alltså balansen mellan olika fettsyror som är avgörande där. För mättat fett är det väldigt tydligt att en högre intag leder till en högre risk för hjärt-kärlsjukdomar. Omega-3 är en viktig beståndsdel av nerverna faktiskt och viktig för tillväxten av, eller för hjärnans utveckling. Och mättat fett får vi i oss framförallt genom mjölkfett, kött, kokosfett, palmolja och fler omättade saker. Omega-3 framförallt genom fisk eller rapsolja, linfröolja. Omega-6 genom sojaolja, majsolja. Så detta som bakgrund för fettsyrorna i animalier som vi nu kommer att prata om. Det finns en tydlig länk mellan fettsyror i fodret till djuren och fettsyrosammansättning i mjölk, ägg och kött. Samtidigt vet vi att i konventionell produktion så används mycket majs, soja, palm, oljekaka, mer än i ekologisk. Ekologisk produktion är vanligare med grovfoder eller med större mängder grovfoder. Och detta för att det finns krav på lokalproducerat mat, alltså foder, i ekologisk produktion. Och också att till exempel soja har ekologisk soja har ganska högt pris och ganska liten tillgänglighet. Om vi då kollar hur fettsyrorfördelningen ser ut i fodret, då blir det så tydligt att här har vi grovfodret. De flesta består ju till stor del här, inte vitklöver men rödklöver och grasensilage, till stor del av det fettet av omega-3-fettsyror. Och här har vi vissa andra foderbeståndsdelar och då ser vi att med undantag av linfröer som är väldigt höga i omega-3 också, men så har till exempel soja eller sojaolja väldigt lite omega-3. Så utifrån detta kan man alltså tro att de här, eller?
Ja, men det är namnen på olika fettsyrorna. Jag kanske ska säga alla dessa, den här presentationen kommer att ligga ute sen på nätet så man kan titta på de där bilderna på Epochs hemsida. Och så kommer dessa tabeller med mer förklaringar och så vidare i rapporten när den väl är färdig. Så detta är den viktigaste omega-3-fettsyran i vår mat till mängd. Den viktigaste, den är den viktigaste omega-6-fettsyran. Så utifrån detta kan vi då alltså tro att ekologiska djur i allmänhet har ett högre upptag av omega-3-fettsyror för att de äter mer av det fodret som är rik på omega-3. Och då ska vi titta om detta har någon effekt på mjölken. Och här har jag då försökt pressa väldigt mycket in i en tabell. Här till vänster ser vi en studie från Palupi. Det är i själva verket ingen studie men en meta-analys av ett ganska stort antal enskilda studier från Europa och USA. Och det gröna är alltid det ekologiska, det blå är det konventionella. Om vi till exempel tittar här på totalinnehållet av omega-3 så ser vi att det ekologiska har en bra mycket mer omega-3 i denna meta-analysen. Det gäller även de här långa omega-3-fettsyrorna eller också alfa-linolensyra som är den viktigaste av dessa fettsyror. Dessa fyra studier bredvid, det är de fyra studier från Sverige som jag kunde leta upp. De rapporterar lite olika detaljer och så, men om man tittar på alfa-linolensyra som är då den viktigaste omega-3-syran så kan vi sammanfatta att i den internationella sammanställningen så har ekologisk mjölk 59% mer av den i mjölken och i de olika svenska studierna är det också mellan 40% och 90%. Och här en ny studie från USA som kom i januari tror jag, eller i december som ligger också i samma klass. Så man kan belysa detta lite från olika håll och räkna på olika fettsyror om man vill. Men den sammanfattande bilden är ändå att vilken studie man än kollar på så hittar man en bra mycket mer omega-3-fettsyra i ekologisk mjölk. Om vi då går vidare till ägg, då finns det inte alls lika många studier, närmare bestämt en. Men den särskiljer sig. Äggen, jag såg att Livsmedelsverket har en stor livsmedelsdatabas. Och just ägg är det enda livsmedel där de redovisar skild närings- eller innehåll mellan ekologiska och konventionella ägg. Därför har jag valt det att ta upp detta också. Om man kollar på den här italienska studien då ser man DHA, det är den mest eftertraktade av omega-3-fettsyrorna. Det är en som vanligtvis man får ganska mycket av från fet fisk. Så visar det sig att konventionella har det här 88 milligram per 100 gram ägggula är det då räknat. Ekologiska hade 110 och de som de kallar för ekologisk plus som fick en extra bonus, de fick mycket mer kvadratmeter ute area, så de käkade också mer grovfoder och de hade mer gräs helt enkelt. Och de hade en bra mycket högre innehåll av den här eftertraktade DHA-fettsyran. Samma förhållande ungefär visar sig här på de svenska data. Jag kunde tyvärr inte se varifrån de kommer och inte heller från vilken årstid. Det kan också finnas årstidsberoende skillnader där. Men överlag verkar de här ligga högre än de här. Jag har ingen bra förklaring varför det är så. Men i alla fall om man jämför den ekologiska och den konventionella så ser man att den ekologiska innehåller bra mycket mer av den här DHA. Och av andra saker, eller de skiljer sig på andra sätt också, men jag har försökt ta upp bara det allra mest intressanta här. För kött kan ju tyvärr inte heller visa någonting. Det finns ett fåtal studier, men de är väldigt spretiga. När jag läser dem, och i rapporten kommer man kunna läsa lite mer om det, så stämmer den grundläggande sambandet även för kött, men det finns helt enkelt för få studier som jämför just ekologiskt och konventionellt. Däremot finns det ganska många studier som jämför
fettsyresammansättning i kött till följd av att man äter grovfoder eller koncentrat eller så. Så där skulle man kunna få mer kunskap ifrån. Detta betyder då att ekologisk mjölk innehåller cirka 40-70% mer omega-3 än konventionell mjölk. Ekologiska ägg innehåller sannolikt mer DHA än konventionella ägg. Och liknande gäller sannolikt även för kött. Och anledningen till detta är helt enkelt olika foderstater mellan ekologiska och konventionella system. Och vad betyder då detta för hälsan? Som jag inledningsvis sa så ligger ganska många vuxna och nästan alla barn under det rekommenderade omega-3-intaget. Samtidigt vet vi att 12% av våra fler omättade fettsyror kommer från mjölk och mjölkprodukter. Ytterligare 19 kommer från ägg och kött. För vuxna, för barn har jag inga siffror. Detta skulle alltså betyda, och den här uppskattningen har jag nu gjort ganska grov för att jag har absolut inte datamöjlighet att räkna på olika individuella intagsmönster. Och så. Men grovt skulle alltså, om man skulle byta alla mjölk och mjölkprodukter till från konventionellt till ekologiska, skulle man förmodligen höja sitt intag av omega-3-fettsyror med måttliga 6%. Så en tydlig skillnad i mjölksammansättning, men betydelsen för det totala intaget är inte speciellt stor. Om man skulle byta ut alla animalier, alltså även ägg och kött till ekologiska, så skulle man förmodligen höja sitt omega-3-intag med cirka 15% om samma mönster som för mjölk gäller även för ägg och kött. Ja, alltså frågan är varför jag använder PUFA här och om det var samma för att, det var samma hos ekologiska konventionella ägg. PUFA är alltså fler omättade fettsyror, ett sammanfattande begrepp för omega-3, omega-6 och lite andra fettsyror. Att det ser olika ut i olika studier har att göra med att foder är inte lika med foder. Så det finns inte ett ekologiskt produktionssystem och inte ett konventionellt produktionssystem. Utan vad man på något sätt måste försöka göra är att antingen samla en himla massa prover från olika ställen eller på ett systematiskt sätt gå igenom vilket foder som är vanligast. Eller så får man helt enkelt sammanfatta alla studier. Så jag tror att här hos äggen var det nog faktiskt så. Att det var ungefär samma som att PUFA hos alla. Och resonemanget här då, alltså man får fortfarande samma flermättade fettsyror, men att balansen i dem är olika. Så att det är mer omega-3 och då kanske mindre omega-6 istället. Så det finns för som helst andra sätt att höja omega-3-intag än att byta till ekologiska animalieprodukter. Nämligen till exempel växtoljor istället för smör och fisk. Mer fisk istället för kött till exempel. Men sen tänkte jag att för barn skulle det kunna vara så att eventuellt ett byte till eko är ett enklare än att få dem att byta från pannkaka eller från köttbullar till fisk, till lax. Så det skulle kunna vara så att fastän det finns andra sätt att höja omega-3-intaget så är det ett kanske speciellt för småbarn ganska enkelt sätt att höja deras omega-3-intag. Och det behövs ju verkligen, som vi såg inledningsvis, äta ju de flesta barn för lite omega-3. Då lämnar vi animalieprodukterna och går vidare till bekämpningsmedlen. Här har vi då, vi alla är exponerade för bekämpningsmedel via vår kost hela tiden. Och här har vi 128 kvinnor från Skåne som har lämnat urinprover. Och då har man mätt 11 olika bekämpningsmedel eller metaboliter till bekämpningsmedel. Och 6 av dessa 11 återfanns i mer än hälften av alla kvinnor. Det är en rolig blandning av stråförkortningsmedel, herbicider, fungicider, insektisider som vi allihopa tar upp, men i låga mängder. Och detta har sin ursprung då framförallt i vår mat. Här har vi siffror från 2008. De skulle kanske behöva uppdateras lite, men det har sett ut likadant ut år efter år. Livsmedelsverket gör stickprover och kollar vilka
bekämpningsmedelsrester som finns i vår mat. Och här ser vi för frukt och grönsaker att det är 30% av frukt och grönsaker är fria från bekämpningsmedelsrester. 65% är bekämpningsmedelsrester fast under gränsvärdet och så resterande 7% har bekämpningsmedelsrester fast över gränsvärdet. Och de där siffrorna ändrar sig alltså lite grann upp och ner varje år. Så, när man kollar ekologiska prover så hittar man i alla fall i Livsmedelsverkets kontroller ganska sällan några rester, fast det förekommer också. Ja, visst. Absolut. Och det finns, och grejen är att det finns ingen vits. Något år så tog Livsmedelsverket speciellt ganska många, jag tror 200 prover på ekologiskt och hittade inget, eller hittade rester i ett fall. Och det är en fråga om resurser, alltså meningsfull användande av resurser, hur många ekologiska prover man ska ta. Men visst, det är ganska få. Jag har en fråga på skånska kvinnorna där. Ja. Ja, det hade de. Det finns en rapport till Naturvårdsverket som har Margareta Littorin som författare och där står det om vad de har ätit och så. Jag har för mig, jag läst den rapporten, jag har för mig att de hade påtagligt ätit konventionella bananer. Ja, men... Ja, jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg alla detaljer, men det finns ju lite av varje stråförkortningsmedel till exempel. Det är från spannmål och det kommer säkert från olika saker. Men i den rapport tror jag det finns på något sätt i alla fall en sammanfattning om vad de har ätit också. Bra. Vad händer då om man byter från en konventionell till en ekologisk kost? Det har man gjort här i en interventionsstudie på barn, förskola och skola. Under några dagar åt alla barn konventionellt, närmast första 4 dagarna och hela tiden innan sin vanliga kost. Sen kom forskarna och bytte ut kosten hemma hos barnen, hos familjerna, till ekologisk under 5 dagar. Och sen bytte man tillbaka till konventionella produkter. Och så under tiden tog de urinprover 2 gånger om dagen och så mäter de olika bekämpningsmedel. Och här har vi 2 exempel. Den till malation tror jag, så insektsbekämpningsmedel, det här metabolit. Och då ser man alltså medan barn äter konventionellt så har de alltså en viss halt av bekämpningsmedel, det här bekämpningsmedel i urin. Sen under den tiden de äter ekologiskt är den väldigt låg, alltså har gått till 0 eller inte detekterbart för de flesta. Och sen därefter går den tillbaks upp till halten som de hade innan. Här för det här ämnet som är en metabolit av klorpyrifos ser man något liknande fast inte lika utpräglat. Men här det vita som är medianvärdet går också ner efter några dagar tills det är nästan på 0 eller på 0. Och sen kommer det tillbaks när man börjar äta konventionellt igen. Så helt tydligt för de här ämnen i alla fall, det var en kost som bekämpningsmedlen kommer med. Det här var från Seattle i USA. Så frågan är varför försvinner inte det här ämnet helt? Och det finns, de spekulerar i detta i den studien. Det finns egentligen 2 förklaringar, tror jag. Det ena är att den har en halveringstid i kroppen på 30 timmar. Det vill säga att efter 1, 2, 3, 4, 5 dagar så har man det 4 gånger halveringstiden, 120 timmar. Så förväntar man sig att en 1/16 finns ändå kvar i kroppen av det man hade innan. Har tidigare också det här medlet klorpyrifos används hemma, fast alltså som insektsmedel hemma till hemmabruk. Fast egentligen hade varit förbjudet under det här året redan som den här studien gjordes, men man kan ju spekulera i att någon hade haft något gammalt bok kvar i hemma och använda det hemma också. Sen finns förstås andra möjligheter. Det finns en möjlighet att forskarna inte på något sätt missat något eller inte har liksom lyckats byta ut allt. Eller det kan också finnas, det förekommer ju ändå att bekämpningsmedelsrester även finns på ekologiska matvaror.
av olika skäl. Det kan vara fusk eller förväxling, eller så kan det vara spraydrift, alltså att bekämpningsmedlen blåser över till, från en konventionell besprutning till en till åkern bredvid som är ekologisk. Så, hur funkar det då med bekämpningsmedel? Om man vill börja sälja bekämpningsmedel så måste man ha godkännande från EU som godkänner det aktiva ämnet. Och det godkännande giltigt i 10 år. Sen produkten godkänns av medlemsländerna. Det görs omfattande tester. Och ett resultat av de där testerna är att ADI, ett acceptable daily intake, alltså hur mycket kan vi acceptera att man får ta i sig, att man får i sig varje dag utan att det uppstår några långsiktigt dåliga effekter. Och numera finns det stupstockskriterier. Vissa ämnen, vissa egenskaper får inte förekomma längre hos bekämpningsmedlen. Får inte vara cancerogena eller mutagena eller hormonstörande egentligen. Tidigare var det riktigt bra att de hade dessa egenskaper och man kunde visa att förekomma då i praktiken i tillräckligt låga halter så att man inte kan förvänta sig sådana effekter. Det är väldigt mycket data, det är väldigt många studier som ligger bakom här. I alla dessa lådor är så en ansökan om ett aktivt ämne. Det är fruktansvärt mycket arbete som ligger bakom väldigt många djurstudier. Syftet med den EU-förordning som reglerar detta är att säkerställa en hög skyddsnivå för människor och att skydda konkurrenskraften för jordbruket i gemenskapen. Så alltså två syften. Det kan vara bra att komma ihåg lite senare när man väger saker mot varandra. Hur man väger liksom olika typer av evidens. Några brister i godkännandeprocessen från ett hälsoperspektiv är för det första hormonstörande effekter. Får inte förekomma, men än så länge är det inte definierat vad som är hormonstörande. Så det här kriteriet kan inte användas. För utvecklingsneurotoxicitet, som jag kommer att gå in på lite senare, finns det numera ett test, men det är inte helt, finns vissa tveksamheter kring den. Att vi utsätts för många olika substanser samtidigt tas inte, oftast inte hänsyn till i riskbedömningar. Fria eller oberoende studier har en låg värde när man tänker på risker, alltså när man utvärderar risker. Utan det är standardiserade tester som gäller. Om man tänker på sjukdomar med oklara orsaker så är det väldigt svårt att göra djurförsök för att utesluta risker. Till exempel diabetes är ett sådant fall som man idag, om ett ämne skulle medföra ökad risk för diabetes så skulle man förmodligen inte upptäcka det i riskbedömningen idag med de testerna som finns. Sen finns det temporära undantag. Även medel som är förbjudna kan godkännas temporärt igen om de behövs, om det är nödvändigt för om ett land bestämmer att det är nödvändigt. Och även här har vi en systematisk review. Då fanns det 603 studier mellan 2006 och 2012 som har försökt, den här gruppen har försökt sammanfatta dessa. Och det starkaste data fanns för följande två effekter. Insektsbekämpningsmedel under graviditet eller barndom hemma, alltså hemanvändning mot insekter, var förknippat med en 70% eller 50% högre risk för leukemi, som för barnleukemi, beroende på om man har exponerats alltså under graviditet eller efteråt. Och sen för yrkesexponering, Parkinsons sjukdom, finns en 50% högre risk för de som har varit yrkesexponerade som har alltså jobbat med bekämpningsmedel att få detta. Och detta har alltså inte någon direkt betydelse för konsumenter som äter mat, men för att dessa exponeringar är förmodligen högre än det som vi får i oss via mat. Och det finns ett längre resonemang kring detta, hur man skulle kunna, vilka slutsatser man kan dra i rapporten som ni kan läsa där om ni vill. Så för några andra sjukdomsgrupper kunde de göra en metaanalys och man ser att för ett helt gäng andra sjukdomar, olika cancersorter, hittar man ett ökat förekomst efter olika typer av exponering. Det mesta är dock efter yrkesexponering och hemmaanvändning. Och ni ser också här att det gäller en del det här så gamla bekämpningsmedel. De används inte längre och det har att göra med att epidemiologiska studier är långsamma och släpar efter. Sen kan man se här att dessa studier tillsammans blir inte 603 studier. Och det är så att de studierna som författarna hittade
är så diversa att det i de flesta fall inte går att sammanväga helt enkelt, för att de är så olika i vad de mäter och hur de är uppbyggda. Svårt är alltså att mäta eller uppskatta exponering för bekämpningsmedel. Diversitet i design mellan olika studier är ett stort bekymmer. Epidemiologin är långsamt. Ofta om man vill mäta vilka effekter exponering under graviditeten har senare, så måste man ju vänta till senare. Så det kan ta många år tills man kan dra sina slutsatser. Och kausalitet är ett stort problem. Oftast kan man inte i sådana studier säga att även om de som är mer exponerade för ett visst bekämpningsmedel har en högre risk för någon sjukdom, så kan man inte säga att det är att exponeringen är anledning. Det kan vara någonting annat som hänger ihop med exponering som kan vara anledning. Och istället för att gå igenom alla dessa sjukdomar tänkte jag försöka fokusera på ett ämne, nämligen klorpyrifos, lite kort. Ett insektsbekämpningsmedel, organofosfat, som misstänks påverka hjärnans utveckling om man exponeras för det under graviditet. Genom att blockera ett enzym som heter acetylkolinesteras eller någon annan av över 10 tänkbara mekanismer. Och då är det så att djurstudier och epidemiologiska studier säger olika saker om effekten. I en epidemiologisk studie här så ser vi att de som under graviditet har varit högexponerade för organofosfater hade, och här har vi IQ, de som har varit högexponerade, deras som foster hade som barn vid 7 års ålder en lägre IQ, alltså den sjönk med några enheter från 107 till 100 eller 101 där i genomsnitt i de olika grupperna. Detta är baserat på ungefär 600 barn. Och det finns alltså 3 studier som undersöker detta samtidigt, som har startat ungefär samtidigt. Här har vi de korta referenser som pekar så åt ungefär samma håll. Detta är vad epidemiologin säger, men den säger alltså en association och inte ett orsakssamband. I en djurstudie ser man istället ett ganska högt värde där man gör massa olika djurstudier och kollar vid vilken lägsta koncentration ser man en effekt. Och utifrån detta bildar man sedan sitt acceptabla dagliga intag. Och den koncentration där man ser alltså effekter i djurstudier är ungefär 1000 gånger högre än den koncentration där man ser effekter i människor. Och frågan är vad man gör då. Om man är en myndighet och ska säga att den ska godkännas eller inte, och i vilka mängder som är acceptabla där. Och EFSA gör det så här. Jag försöker sammanfatta det lite kort. Det finns evidens som visar att från dessa 3 kohortstudier som visar att exponering för klorpyrifos under graviditeten är associerad med effekter på utvecklingen av nervsystemet. Men det kan också bero på olika andra bekämpningsmedel. Alltså det måste inte nödvändigtvis bero på klorpyrifos eller något av dessa, men det kan vara olika andra bekämpningsmedel som spelar roll. Eller andra gifter, nervgifter. Och slutligen att de där epidemiologiska studierna då därför inte ska tas hänsyn till när man bestämmer vad som kan anses vara en acceptabel dos. Det vill säga det finns stora, långt, bra, väl utförda epidemiologiska studier som pekar på ett samband. Men det räknas inte i EFSA, alltså Europeiska livsmedelsmyndighetens sammanvägda bedömning, för man kan inte visa på en kausalitet här. Man kan också göra en annan sammanvägning som till exempel Kemikalieinspektionen gör här. De skriver så här: "We are also deeply concerned over results from several recent studies covering bland annat epidemiology, och därför kommer Sverige motsätta sig att klorpyrifos ska i fortsättning vara godkänt." Det pågår just nu ett arbete med klorpyrifos som går på att se om det kommer att förlängas, om godkännandet kommer att förlängas. Så man kan komma med, baserat på samma studie, kan man återigen komma till samma slutsatser. Och det finns inget facit nu om klorpyrifos, om det är nu utvecklingsneurotoxiskt eller inte. Om det alltså finns effekter idag på våra barn. Man kan också se att epidemiologiska studier har ett lågt inflytande i denna godkända processen. Och slutligen
jag kanske kortar lite här. Det finns ingen absolut säkerhet att en acceptabelt daglig intag som man har beräknat under hela den processen är faktiskt säkert, utan det beror lite på vilka studier man baserar detta på och vilka studier man tar hänsyn till. Vi skippar den och går vidare till hälsoeffekter. De få studier som vi har som visar, som har mätt hälsa i djur och i människor. Här har vi en tvågenerationsstudie på höns som har fått ekologisk eller konventionell mat eller foder. Och sen i andra generationen utsätter man hönsen för en påfrestning av immunsystemet genom att injicera ett visst protein. Och man ser då här hönsen som har foder A, alltså som får konventionellt foder i andra generationen, de växer snabbare. Här har vi tillväxten, här har vi deras ålder. De växer snabbare, de blå, än de som har foder B. Sen här kommer den här utmaningen av immunsystemet, att man injicerar ett protein. Och därefter ser vi att tillväxten går ner och därefter kan vi se att de som får det röda fodret, alltså ekologiska fodret, de återhämtar sig snabbare efter denna utmaning av immunsystemet. En intressant grej, det anknyter till den definitionen, resiliensbaserade definitionen av hälsa som jag var inne i från början, är att hälsa kan definieras som att förmågan att klara en utmaning. Och den som vill kan även se en parallell här hos djuren till växterna i denna i growth differentiation balance hypothesis som jag var inne i från början. Vi kanske hoppar över dem också och går in till den sista studien, Nutrinet Santé, en stor fransk studie som än så länge är en tvärsnittsstudie, som den har inte pågått så länge, så man har bara data från en enda tidpunkt, som visar att det finns en lägre risk för övervikt och fetma hos konsumenter som föredrar ekologisk mat, och en ganska betydligt lägre sådan risk, nämligen ungefär hälften så stor är den. Och då har man tagit hänsyn till en massa faktorer som fysisk aktivitet, utbildning, ålder, specialdiet, rökning, energiintag och till vilken grad man följer näringsrekommendationerna. Men inte till många andra livsstilsfaktorerna. Och författarna här spekulerar att det skulle kunna vara en effekt, en hormonliknande effekt av bekämpningsmedel som ligger bakom det. Men det återstår att se, detta är en ganska svag studiedesign för att det är en tvärsnittsstudie. Men jag vet att den här studien kommer att pågå i minst 10 år till, så vi lär höra mer från den så småningom. Då kommer mina små slutsatser här. För hos växterna, det finns små eller inga skillnader i näringsinnehåll mellan ekologiska och konventionella. Hos animalier finns det tydliga skillnader i fettsyresammansättningen till fördel för EK. Med potentiellt intresse för till exempel omega-3-intag hos barn. Bekämpningsmedel, det finns mycket omfattande tester innan godkännandet, men med luckor och misstankar om negativa effekter vid vanlig exponering kvarstår. Och så slutligen studier som har mätt direkt hälsa till följd av ekologisk eller konventionell konsumtion. Det är för få studier. Det finns intressanta uppslag där, men inga bevis än. Detta var mina slutsatser. Tack så mycket.